Hallå igen! Vi fortsätter att prata säkerhet och vi pratar Wordpress och vi har kommit fram till en av de delarna som är kanske mer intressant än mycket annat här på jorden. Och det är först nu som vi faktiskt kommer in i riktiga Wordpress så att säga. Vi har ju lärt oss att vi inte ska lita på user input, det vill säga då, de saker som man kan som användare skriva in i formulär och Wordpress är ju tämligen fulllusat av ställen man kan skriva in saker av den enkla anledningen att det är, som, det är lite det som Wordpress går ut på faktiskt. Wordpress, som tur är, innehåller massvis med olika saker som gör det här till en säker resa. Så jag tänkte vi skulle ta och kika på olika sätt vi kan använda oss av för att kunna skriva kod i Wordpress och göra det här på ett säkert sätt. Det här är naturligtvis ett kapitel som är bäst lämpat för dig som vill göra teman och vill göra plugins till Wordpress. För det är då du kommer i kontakt med, med saker som har med säkerhetsfunktionerna i Wordpress att göra. Så framförallt är det det som vi är riktade på. I alla fall, när du kodar så tänk på det här. Om ni ser vad det står. Trust no one. Lita inte på saker och ting när du skriver kod. Tänk så här att all data är skadlig till dess att motsatsen har bevisats. När du får en informationsklump, när någon har skrivit någonting i en textruta eller du har fått in någon information ifrån någon URL eller någonting om vad du ska göra eller så fort du får in någon form av user input. Se det som skadlig kod. Tills dess att du har bevisat motsatsen. Inom, vad ska man säga, normala legala systemet så är man ju oskyldig till motsatsen bevisats. När det gäller datasäkerhet, jobba gärna tvärtom. Se det som skadlig kod tills du har bevisat motsatsen istället. Det där brukar vara en bra utgångspunkt tycker jag där, vi tar och börjar med ett litet exempel. Eh, låt oss säga att du säger så här, Global WPDB. Eh, alltså du ger eh, du ger funktionen eller vad det nu är i för någonting. Du ger den tillträde till Wordpress-databasen. Fine, det gör man ofta. Och sedan så använder du ID lika med GET ID. Du använder den här GET-variabeln för att, eller du använder GET funktionaliteten för att hämta in vad som skrevs exempelvis i en URL eller någonting. Och sen så säger du Select Post Title from WPDB Post. Where ID är lika med också den här id:n som man matar in där. Så kan man exempelvis skriva om du vill ha reda på om någon ska kunna klicka på titeln på en post och så ska du kunna visa upp bara den här posten i en, en singel postvisning och sånt där. Och Vi tänker oss då att den sql fråga som då skickas utifrån det här blir något i stil med, ska jag ska ta bort mitt nulla också så ni ser bättre där. Vi tänker oss att det blir någonting i stil med Select Post Title from VP-Post where ID är lika med 5. Alltså visa upp den femte posten där. Så där tänker vi oss att det skulle kunna vara i alla fall. Det är så vi, så vi planerar i alla fall. Hur kan vi använda det här då? Okej, vi har samma sak men den här ID den hämtar vi in med hjälp av en GET-variabel utan att kolla den variabeln överhuvudtaget. Vi har här en extrem potential att använda oss av SQL Injections. En GET-variabel som bara skickas rakt in i Wordpress databas utan att kollas det minsta. Vi skrev här att vi tänkte oss att någon matar in 5 som id. Och så länge någon matar in en femma så är väl allting bra. Men man skulle ju mycket väl kunna mata in något annat. Till exempel ja. Select post title från vp-post where id är lika med och det är nu vi tänker oss att någon matar in en femma. Men istället matar någon in fnutt semikolon. Semikolon betyder nytt. SQL-kommando kommer. Och det nya SQL-kommandot som kommer är Select stjärna from VP-users, where, true. Så den där skickar alltså inte ut vad det är för titel på eller den skickar alltså inte ut postnummer 5 som vi kanske hade tänkt oss. Istället så listar den alla användare i VP-users-tabellen. Helt enkelt. Sådär. <hör> För att göra livet lite svårare för attackeraren så om vi hade döpt, våran, äh, om vi hade döpt våra tabeller till wp understräck alltså det som, äh, som normalt sett äh, tabeller döps till i Wordpress. Då hade vi ju gjort den här delen väldigt enkel för attackeraren. Låt oss säga att vi gör livet betydligt svårare för attackeraren genom att inte döpa tabellerna till VP understreck. Istället för VP understräck dra till med VP och så en harang på en 12-14 tecken som är konstiga. Då gör vi ju livet betydligt svårare därför att då måste ju attackeraren veta vad tabellerna heter. Om tabellen inte heter wp-users så måste ju attackeraren ta reda på vad heter tabellen som jag söker först och främst. Det är först när jag vet vad tabellen heter som jag kan lista ut informationen ur tabellen. Om jag har ett tabellnamn som är svårt att gissa sig till om jag har ett tabellnamn som är låt oss säga helt enkelt bara märkligt. I sådana fall så kan man inte mata in som id den här harangen som från en stjärna från vp where true. Man kan inte skriva in det av den enkla anledningen att VP-users är en tabell som helt enkelt inte finns i sådana fall. Så glöm inte av att eh, döpa tabellerna till något annat än VP-understreck det är lite security by obscurity som man säger, men det är faktiskt bra. Så döp tabellerna till något annat än VP-users. Det där är en liten lärdom helt enkelt. Om ni, om ni döper tabeller till något annat än VP understreck så gör ni livet mycket, mycket svårare för en attackerare att kunna göra sin grej. Om attackeraren inte vet vad tabellen heter så måste attackeraren ta reda på det först. Det finns sätt att ta reda på vad tabeller heter men det är lite mer komplicerat. Det finns en funktion som heter WPDB Insert. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på WPDB Insert också. Så, WPDB Insert är funktionen som ser till att lägga till saker och ting till databasen i Wordpress. Den vill veta tre saker. Den vill veta vilken tabell är det jag ska mata in saker till. Vad är det må jag ska mata in och vilket format har den här informationen som jag ska mata in. Jag skriver WPDB Insert, WPDB Postmeta. Det vill säga jag vill in i tabellen som heter Postmeta. Vilket prefix den nu har. Det löser helt, en helt enkelt WPDB-objektet åt mig så jag behöver inte skriva exakt vad tabellen heter. Det löser WPDB-objektet helt enkelt. Postmeta i alla fall är den jag vill jobba med. Så, nästa grej. Vad är det för data jag ska skicka in? Okej, tre saker ska jag mata in. Jag vill mata in ett Post-ID, en Meta Key och ett meta Value. Vi ser även vad det är för någonting som vi ska mata in. Jag vill mata in PostID 5. Och MetaKey är Custom MetaKey och MetaValue ska vara TRUE. Och Tredje saken som jag matar in är formatet på den här informationen. Procent D, Procent S, Procent S står det. Och vad i hela världen betyder det där? Procent D är en förkortning för Digit. Det där är en siffra. Bara en siffra är okej att mata in på den första platsen. Nästa plats, procent S S betyder String, så andra platsen och tredje också för den delen tillåter bara strängar att bli inmatade. Om jag försöker mata in en sträng som post-id så kommer det här inte att gå. Och om vi tänker oss exemplet som vi hade före där vi som post-id inte matar in en femma utan vi matar in ett helt sql kommando så kommer det inte att funka därför att den här sql kommandot kan inte tolkas som en siffra. Inte, inte på något sätt. Absolut inte på något sätt. Så... På det sättet så kan vi då använda WPDB Insert för att lägga till saker och ting i vår databas på ett säkert och mysigt sätt. Skulle nästan säga trevligt sätt också. Sådär. Nästa bra att ha funktion i WordPress heter WPDB Update och update använder vi för att uppdatera saker och ting. Okej, vad vill Update veta för något? Vi tar väl och kikar lite närmare. WPDB Update vill veta vilken tabell ska vi in i. Vad är det för dataformat som vi vill använda oss av. Vart ska det. Och formatet på vart det ska hända så att säga. Så WPDB Update ser till att säga att eh, tabellen som jag vill in i är postmeta. Det som jag vill skicka in är ett metavalue som är false. Och platsen som jag ska mata in det på är post-id 5 Metakin är det där och det där. Och På det sättet så kan jag då snabbspola lite grann här helt enkelt. På det sättet så kan jag helt enkelt mata in och göra en update på databasen på ett betydligt säkrare sätt. Kan nämnas att alla de här VPD funktionerna använder sig av eh, Prepared Statements för att kunna göra sin grej så alla alla de här funktionerna som vi använder oss av, alla de här WPDB-funktionerna som jag rabblar upp en efter en här nu. De använder hela tiden prepared statements Så det känner vi igen att vi, vi behöver helt kan skriva in procent D och S och sådana här typiska Wordpress-saker eller rättare sagt typiska POP-saker. Så Det är där de här procent erna kommer in. Nästa pryl Vpdb Delete på samma sätt som tidigare så funkar WPDB Delete. Det Delete vill veta är vilken tabell, var någonstans och formatet. Så om jag säger vpdb Delete så säger jag att det är posttabellen som jag vill greja med. Och vad ska jag ta bort? Jo, jag vill ta bort id som är nummer 5 Och formatet på det jag vill ta bort är en procent ded, det vill säga en Digit. Så på det sättet så använder jag prepared statements utan att jag ens vet om det. För att ta bort post nummer 5. Observera här att jag kan inte mata in någon ful harang. Jag kan inte mata in något SQL-kommando som delete-variabel här. Istället för den här femman så kan jag aldrig skriva 5 semikolon drop table Vpdb users eller något liknande. Jag kan aldrig skriva något sånt där fult därför att det där kommer inte att tolkas som ett heltal. Och vi säger ju här sist att det ska vara en procent D, det vill säga det är en Digit som är tillåten att skicka in som sak vi ska deleta. Om det här inte är en Digit så kommer inte vpdb Delete att funka helt enkelt. PPDB Delete kommer att säga eh, Computer says no helt enkelt och eh, det kommer inte att funka. Så jag kan försöka skriva in elaka saker. Men som sagt, det funkar inte. Jag kan inte droppa någon tabell bara för att jag skriver in att eh, visa postnummer 5 och droppa en tabell. Det går inte. Absolut inte. Inte chans. För vi använder oss av Prepared Statements med alla de här Wordpress funktionerna för att kunna göra operationerna på ett säkert sätt helt enkelt. VPDB Prepare bara för att prata lite grann om VPDB Prepare då. Så vad är VPDB Prepare för något? Ja, VPDB Prepare är en hanterare av sql uttryck skulle man kunna säga. VPDB Prepare ser till att hantera det som jag skickar in och kontrollerar så att det här sker på ett säkert sätt. Om jag vill skicka in ett SQL-kommando rakt in i Wordpress så skulle jag kunna använda WPDB Prepare för att göra precis det här. Om jag säger Select Post Title from WPDB Post where ID är lika med procent D, ID. Okej, okay, eh, ID i det här fallet som vi har nästan sist i det här. Id kommer att vara en siffra. Och den siffran matar vi in på den plats där det står procent d. Procent d är helt enkelt den som, som, som visar upp var vi ska vara någonstans. Så informationen där kommer att kopieras. Blububub, dit. Om jag skriver in en femma där till exempel att det är jag vill välja ut postnummer 5 så kommer den här femman att läggas där. Och ersätta den här procentdep. Det stod ju för Digit. Så Select title. From Post. Where ID är lika med 5. Det här var ett sånt där tillfälle där vi hade möjligheten att kunna skriva in någonting elakartat tänker vi oss. Så om vi tar och skriver in som ID 5, fnutt Eh, Drop-Table vpdb Users. Okej, okay, vad händer då? Vi skriver in det så id som vi hade trott skulle vara en siffra <kör> blir nu ett helt långt fult sql kommando Men kommer det här sql kommandot att kunna tolkas som en siffra? Nope! Så hela den här vpdb Prepare kommer att säga Computer says no. Alltså, vi kan inte skicka in något annat än just en siffra i det där. Allt annat blir bara fel. Så WPDB Prepare ser till att hantera strängar och Digits. WPDB Prepare tar hand om allt vad Escapa Characters Så sånt där heter. Att Escapa Characters innebär att du tar bort, vad ska man säga, den eventuellt farliga betydelsen som en sträng kan tänkas ha. Så det som gör att WPDB funkar är att det helt enkelt körs ett prepared statement på det du vill mata in. Vi fortsätter. Om vi matar in det här. Eh, vi använder oss av WPDB prepared för att säga <clears throat> Delete from postmeta where post-id är lika med Digit och MetaKey är lika med procent s. Därefter så kommer det två stycken värden 420 och Europe. Den där 420 är det första som kommer efter kommatecknet. 420 kommer att ersätta den första grejen. Det vill säga första procentsaken. Den Den där. Den andra saken Europe kommer att ersätta det där procent som vi har där. Så. Slutsummarum på det här kommer att vara Delete from WPDB Post Meta. Where post -ID är lika med 420. En Meta Key är lika med Europe. På det sättet funkar VPDB Prepare. Så om du matar in flera saker till VPDB Prepare så är det hela tiden en copy som sker mellan första procentgrejen och första saken efter kommatecknet. Och sedan kommer andra procentgrejen att ersättas med andra saken efter kommatecknet. Ni är med! Första grejen efter kommatecknet kommer på första procentplatsen. Andra grejen efter kommatecknet kommer på andra procentplatsen och så vidare. Och på det sättet funkar helt sonika alla de här Prepared Statements oavsett om det är i Wordpress eller i POP som vi gör dem i helt enkelt. Tuffa vidare och tittar på WPDB Prepared lite noggrannare för. Det som, det som jag vill poängtera här är att WPDB den gör att frågan som vi ställer blir korrekt. Att man inte kan mata in saker i frågan. Men den exekverar inte frågan. För att exekvera saker och ting så behöver vi använda oss av WPDB Query i vanlig ordning. Så WPDB Prepare den ser till att snygga till informationen som vi skickar in. Den ser till att vi inte matar in konstiga SQL Injections saker och sånt där. Men den exekverar inte frågan. Det använder vi WPDB Prepare till. För att kolla så att WPDB Prepare gör sitt jobb så kan jag definitivt rekommendera att man tar och printar vad utskriften blir. Så om vi som i det nedre fallet här tar och kör en echo på det som WPDB Prepare gör så kan vi se vad som faktiskt kommer ut ur den. För att exekvera det hela så behöver vi köra allt den här inom en WPDB Query fråga. Så på totalt rätt sätt så gör vi så här. WPDB Prepare och så skriver vi själva grejen och så bakar vi in det inom en WPDB Eh, Query-funktion eh, här. Så här har vi parentesen och innanför parentesen så gör vi själva Queryn. Och eh, då blir det här gjort på ett säkert och trevligt sätt. Vi har ju nämnt mer än en gång idag att det här med cross site Scripting är en farlig grej. och eh, Cross-site scripting, SQL injections, vad den handlar om så sa vi att man aldrig ska lita på user input. User input var farliga saker som vi inte ska lita på. Så hur gör vi då för att kunna tvätta den input som kommer ifrån en data? Det brukar vara någonting som rör att escapa saker och ting. Så vad betyder att escapa saker och ting? Om vi tar ett, ett exempel. Eh, ta en bokstav, ta, eller vi tar ett tecken. Ta tecknet P till exempel. Är P farligt? Nej, P är inte farligt. P är bara ett tecken. Eh, om vi tar eh, Dubbelfnutt till exempel. Är den farlig? Dubbelfnutten är faktiskt någonting som dels ser ut som ett tecken precis på samma sätt som p så ser dubbelfnuten ut som ett tecken, ser ut som två kaninöron ungefär. Eller ett par kaninöron. Två stycken kaninöron. Den ser ut, det är tecken, den ser ut på ett visst sätt. Men den har dessutom en viss funktion, alltså den betyder någonting. Den har en innebörd, den kan göra någonting. I programmering i stort så brukar man, an, brukar man använda dubbelfnutten för att indikera var en sträng börjar och slutar någonstans. Så om vi tar dubbelfnutten så har den två stycken innebörder till skillnad från p eller q eller någonting som bara har det liksom det bara är tecken. Det är inget konstigt alls. Eh, Understräcker är också bara ett tecken. Den betyder inget. Den, ser bara ut på ett visst sätt. Till skillnad från exempelvis dubbelfnutten som dels ser ut som ett par kaninöron men dels har innebörden att kunna börja och avsluta en sträng. Om vi tar eh, plus till exempel. Plus har ju också samma sak. Plus ser ut som eh, ett, eh, ett tecken plus är ett tecken plus ett tecken som ser ut som ja sådär Ungefär så ser plus ut. Det är ett vanligt synbart tecken. Men plus har ju dessutom en innebörd. Plus betyder någonting. Plus har en funktion. Plus kan innebära ta eh, tal och lägga till det här tecknet och ett annat tal. Så kommer operatorn plus att kicka in och lägga ihop de här två talen och få en summa av det. Vi kan ju inte säga ett tal C, ett tal. Det funkar inte. C har ingen innebörd. C är bara ett tecken. Plus å andra sidan har en betydelse där en operator den gör något. Eh, vi kan lägga ihop två tal med den. Vi kan använda plusset för att strängkonkatenera. det vill säga lägga på en sträng på en annan sträng. Om vi har en sträng som lyder dag och en annan sträng som lyder, som lyder Yxskaft så kan vi med att använda sträng 1 plus sträng 2 och få utskrivet godag yxskaft så plusset ser ut som ett tecken och har en speciell betydelse. Allt vad escapening av strängar heter handlar om att ta bort den här speciella betydelsen av saker och ting. Att plusset inte är Måste man säga två saker, dels är tecken och dels har en innebörd. Utan att vi tar bort den här innebörden och bara har kvar bara tecknet, det harmlösa tecknet. Vi tar bort möjligheten att låta det här bli en operator. Vi tar bort den här extra saken som plus så att säga representerar. Det är att escapea saker och ting. I Wordpress så finns det massvis med olika sätt vi kan escapea saker och ting med. Och i vanliga fall så har vi då massvis med olika varianter av escaping som vi kan göra. De flesta funktionerna är uppbyggda på det här sättet. ESC understreck det är prefixet för alla funktioner som hanterar just att escapea saker och ting och därefter som nummer två så kommer vad det är för någonting som den här är specialist på att escapa. Tredje saken är eh, ofta ett suffix som har med eh, översättningar att göra. Och om du har en spansk version till exempel av din sajt så i den spanska översättningen så brukar det finnas ett understreck E med. Du har E inget med Espanyol att göra utan det och om du har en eh, en, om du har en, en text som ska skrivas ut och, och eh, escapeas och texten är på engelska. Okej, okay, det var ett annat dumt namn på e. Norska, norska, norska är ett bra exempel. Om du har en norsk sträng som du ska escapea så heter det också understreck e. Usch, finns det fler länder på e? Det gör det säkert. Sådär. Eh, ett dåligt exempel på hur vi skulle kunna tänkas göra har vi framför oss här. För att skriva ut titeln på någonting så skriver vi echo title. Det där är inte bra. Cross-site scripting har vi i bakgrunden. All data är elak till motsatsen bevisats. Så låt oss säga att någon skriver in eh, det här som titel på sidan. Titeln är script alert hello snedstreck script och sen när vi skriver in titeln så får vi ut en JavaScript-ruta som helt sonika skickar ut någon text. Att få ut en JavaScript-ruta är dåliga nyheter för nu var det en trevlig JavaScript-ruta som bara säger hej, god dag. Men en JavaScript-ruta kan göra så mycket, mycket annat som sno eller någonting. Så hur ska vi göra det här på ett bra sätt då? Om vi använder oss av, istället för att bara köra ut Echo Title, så kör vi Title genom ESC som betyder Escapa det här som om det vore HTML. I sådana fall så kommer våran Title som nu innehåller, för, ja den kanske innehåller någon läskig skriptgrej, men vi får aldrig någon någon JavaScript ruta här. De farliga tecknen här är ju första tecknet, starttaggen. Starttaggen är ett potentiellt farligt tecken. Dels är det ett tecken som ser ut som en krokodil som vill äta upp någonting åt höger. Dels är det ett sånt tecken men dels har den här tecknet en innebörd. Den betyder här startar ett html-kommando. Den här speciella betydelsen att ett html-kommando startar, den betydelsen vill vi ju ha bort. och Det använder vi escape till. Kvar blir den harmlösa krokodilgapet åt höger och vi kan skriva ut dessa harmlösa tecken på skärmen. Så escape Kör allt som kan tänkas komma från någon som helst plats genom escape. Titeln på en sida, ja den matar mig in någonstans och det är en bra idé att eh, låta den här titeln vara escapad. så att vi vet att det eh, bara är trevlig data. Som ni ser så gör den här escape-funktionen ingenting med trevlig data så att säga. Vanliga tecken som hello och sånt där, de rör den inte. De finns ingen potentiellt farlig sak i den här. Men de tecknena som är potentiellt farliga tar den bort den här farliga eventuellt eh, betydelsen av så att säga. Sådär, escape attribute eller esc attr. Det blir konstigt, prata konstigt här. när Jag pratar i förkortningar. Men eh, escape attributes på samma sak som du kan på samma sätt som du kan eh, escapa olika olika på ett ML saker så kan du escapea även attribut. Låt oss säga att vi tar det här exemplet. Input, type är lika med text. Name är lika med namn. Inga konstigheter än så länge. Value är lika med och det här value som man kan då tänkas mata in. Det kan vara ett väldigt bra exempel där vi vill köra escape attributes på. Därför att på samma sätt som du kan mata in hemska saker som en inputruta så kan du mata in hemska saker även som värden på saker och ting. Och Det använder vi escape attributes till att göra. Eh, det finns många olika saker som den här escape attributes gör. Den tar till exempel hand om eh, krokodilkläm, eller krokodiltrutar åt både höger och vänster. Det vi kallar för start och slut taggar. Den tar hand om och-tänken, enkelfnuttar, dubbelfnuttar, och sånt där. Så när du hanterar sån här värden var noga med att använda dig av escape attributes till exempel. Nästa sak som vi kan skriva in är ju i textrutor och textrutor. Där kan vi använda en funktion som heter Escape Text Area på. När du vill mata in någonting i en textruta så du har ju en text area och på samma sätt som du gjorde med Value alldeles tidigare så använde Escape text area för att mata ut texten som finns i den här rutan. På det sättet så kan du då göra det här på ett säkert sätt så den ser till att encoda allting som finns i en text area och göra det på ett säkert sätt. Nästa. Till förklaring, Escape URL. På samma sätt tar jag bort mitt ansikte igen. På samma sätt som vi kan escape attributes och text areas så kan vi såklart använda Escape för att se till att en URL är på ett, på ett trevligt sätt. Och Den funktionen heter såklart Escape URL. Och det finns många olika tecken som man kan tänka sig att både ta bort från en URL men framför allt som vanligt så ser de här skip funktionerna till att städa URLen. Se vilka potentiellt farliga tecken som kan finnas i URLen och ersätta de här potentiellt farliga tecknen med en harmlös version av tecknet som bara helt sonika är själva tecknet. Absint! <går> inte så roligt som det låter. Absint betyder Absolute Integer. Och om vi matar in en siffra och kör den här siffran genom funktionen Absint. Jag försöker verkligen att inte uttala det där som absint som är något helt annat än funktionen Absint. Det som den gör är att den tar in en siffra och försöker konvertera den här siffran till en vanlig positiv siffra. Men matar in 17 så kommer den att returnera 17 om jag matar in minus 9 så kommer den att returnera 9. Den tar absolutbeloppet av ett tal. Om jag matar in något annat som till exempel Klara, eh, så kommer den då att ersätta Klara och bara säga error helt enkelt. Så Absint kommer att returnera helt enkelt den absolutbeloppet av ett visst tal som vi skickar in nära besläktat med intvall som är en av mina absoluta favoriter. Intvall, se till att helt enkelt ta reda på vad är integer value som du försöker att använda dig av. Intvall, om du skickar in 3 till intvall så returnerar den 3. Om du skickar in minus 19 så kommer den att returnera 19. Och Om du skickar in Amanda så kommer den att returnera error helt enkelt. Den tar reda på vad är det för integer value som du antagligen menar. Enda gången som den här returnerar error. Observera, enda, enda, enda gången som någon av de här funktionerna kommer att returnera error. Enda, enda gången är när någon försöker göra något fult. Du kan designa din error-ruta som val genererade hur du vill. Ju fulare desto bättre. Enda gången som de här funktionerna kommer att kunna visa upp någonting, enda gången när någon av escape-funktionerna, absint eller val eller någon av de här HTML entities Enda gången det kommer att kunna visas upp är när någon försöker att vara elak när de försöker och göra någonting som du inte vill. Så designa dem hur du vill. Ju fulare desto bättre. Lägg inte någon energi på hur det ska se ut helt enkelt. Nästa grej. är Att sanera data. Det är det det handlar om. Det är det som allt var escape och intvals och html characters och html entities och vad det nu kan heta. Det är det det handlar om. Att sanera data, att ta input och göra input på ett snyggt sätt. Så att sanera data handlar helt enkelt om att tvätta input. Därför att du ska aldrig lita på input som kommer från en användare. Vi fortsätter med vårt cross site scripting exempel här. Vi, har en, vi använder oss av funktionen updatePostMeta Och Vi vill uppdatera posten 420 och vi sätter in någon form av Meta Key och något Meta Value. Det där är inget bra sätt. Vi tvättar inte texten här alls. Så gör vi det där på ett betydligt bättre sätt? Ja, här har vi. Vi kör samma exempel, update postmeta. Det är nu post nummer 34 som vi vill uppdatera meta key för. Men istället för att bara skicka in Post New Meta Value, istället för att bara skicka in den här, så kör vi där genom Sanitize Text Field som är ytterligare en funktion vi kan använda oss av för att tvätta input. Så Sanitize Text Field är ett ytterligare bra sätt som jag kan använda oss av för att tvätta input som kommer i det här fallet ifrån någon sorts text field. Eh, den här eh, Sanitives text field den kommer att kolla vad det är för text som matas in. Den kommer att kolla om det är exempelvis några UTF-8 tecken som inte är tillåtna. Den kommer att kolla så att du inte har matat in taggar. Om du har gjort det så kommer den att konvertera alla taggar till så att säga sina snälla textversioner. Den kommer för övrigt att ta bort tabbar. Den kommer att kolla nyradstecken, extra white space och sådana här grejer. Den kommer att kolla sånt där och helt enkelt tvätta bort alla saker den kan tänkas hitta. Så, Senetise Textfield är ytterligare ett av de här exemplen vi kan använda oss av för att tvätta input som kan tänkas komma. Eh, Cross-site request forgery, vi har varit inne på det lite grann tidigare. En Cross-site request forgery är helt enkelt en exploit av en webbsatt av en webbplats där någon elak person försöker att skicka in saker och ting som vi helst inte vill se på webbplatsen. <hör> Vidare så för att lösa lite grann av problemet med Cross-site request forgery så erbjuder faktiskt Wordpress ett par sätt vi kan använda oss av för att lösa det där. Och det som den använder sig av är det som vi kallar för nounses. Ett Nouns är ett litet tal. Det är ett litet tal som slumpas och det här lilla slumpade talet skickar den betrodda besökaren till Wordpress. Wordpress kollar, är det här korrekt tal som används? En attackerare vet ju inte det korrekta talet så därför kommer attackeraren att bara gissa på något nonce och det kommer antagligen att vara fel. Så nouns är ett sätt vi kan använda oss av för att skydda oss ytterligare mot cross site Request Forgery. Genom att helt enkelt slumpa fram ett tal och låta det här talet följa med i kommunikationen fram och tillbaka mellan klienten och webbservern. För på det sättet kunna se att så länge talet så att säga stämmer överens, så länge det är samma tal vi skickar fram och tillbaka så är det samma besökare som vi pratar med helt enkelt. Om det kommer någon fuling in i bilden och vill prata och hijacka våran kommunikation så kommer inte den här eh, fulingen att kunna veta vilket hemligt tal som jag håller på och prata om. Så Nounces är ett bra sätt att, att hantera det hela på. Vad det gäller Nounces så finns det en hel del att eh, lära sig om. Det finns i Wordpress en hel del artiklar som rör det här med announces och det står förklarat där hur man kan använda announces. Så Ska du göra något plugin där kommunikationen mellan klienten och servern är bra att ingen hijackar så att säga. Så Läs på lite grann om Nounces och använd Nounces. Det är en jättebra idé. Sådär jag tänkte vi skulle ta och jag har hittat en hel del artiklar om hur man kan använda sig av för att eh, säkra det här. Och jag har listat upp här en hel del olika artiklar som är dels eh, generella säkerhetsartiklar och dels en hel del artiklar som är mer specifika till just Wordpress. Och precis som alltid när det gäller Wordpress så kolla in på kodexen. Wordpress kodex den innehåller allt du behöver veta om allt som rör Wordpress. Så när du gör någonting i Wordpress, kika gärna vad kodexen har att säga om saker och ting. Kodexen är som jag har sagt många gånger tidigare ett fullständigt enormt arkiv av kunskap och det vore ju stupid att låta all den här kunskapen gå förbi. En del av artiklarna är lite äldre här men det spelar faktiskt ingen roll för många utav dem är helt up to date vad det gäller själva konceptet med säkerhet. Så det om det. Jag tänkte vi ska ta och fortsätta om en liten liten stund här men det där var lite sätt du kan använda det av för att göra just din alldeles egna plugin eller tema på ett säkert sätt och hur du ser till att escapea och hantera saker och ting som kan tänkas komma ifrån en användare. Vi hörs av om en liten stund. Tack så länge.